Vad, nu ska vi, nu... Nu ska vi till Polen. Ja. Nu ska vi hämta vårt visum. Mm-hmm. I Polen. Mm. Vi ska båda snart. Nu äter vi lite frukost. Vi säger hej Linnea. Hej. Mm-hmm. Hej. Det är jättelångt ifrån. Är det det? Jag fick min smoothie i en pappersmugg, men det får gå. Den är lika god ändå. Ja. Mm. Det var bra det var på Filipparsen det. Tycker du? Ja. Vad trevligt. Men nu ska vi flyga snart till Polen. Jag ska hämta visumet. Och möta de andra tjejerna. Ja, det ska bli spännande. Ja, ska det verkligen. Ja. Ska vi säga hej då? Det var det. Vi syns snart. Syns snart. Vad bra det går. När man blir för excited liksom. Zacznijmy na pokładzie samolotu Embraer 170 bezpośredni rejsy do Warszawy. Nasz lot potrwa godzinę i 20 minut. Kapitanem dzisiejszym rejsu jest Aleksandra Sierczyk-Lisowska. No, ja nazywam się... Passet är med. Passet är med. Båda de måste ni med lycka. Ska du ha. Mm. Så har jag min confirmation. Jättebra ju. Att den är agon. Ja men gud vad snäll, jag håller ju neråt. Man ska hämta det om 3-5 dagar. Så vi kommer ju vara kvar här i Polen ett tag. Men det har vi inga problem med nu. Det är bra med intervjun. Och jag visar application har been approved. Så nu har jag visat, har inte handen, men intyg på att jag ska få det i alla fall. Ja. Mm. Congrats. Så USA, here we come. Here we come. Nej, det känns rätt sant. Men jag var ganska lugn då. Mappen med alla 20 papper. Ser jag trash upp när den hänger i? Nej. Nu ska vi vara här. Idag är det tisdag, förmiddag. Här onsdag så vi flyger hem på sista kväll. Vi får hoppas att visat och passet kommer inom det. Annars får vi bara stanna en dag längre. Mm. Okej, så bara för att förklara lite kortfattat varför den gråter och vad det är som händer. Så är vi alltså på amerikanska ambassaden i Polen för att hämta våra studentvisum. Vi alla tre har tänkt att studera i LA inför höstterminen. Och normalt sett fixar man visumet på amerikanska ambassaden i Sverige. Men den var stängd på grund av covid. Och vi är lite extra stressade här för att vi åker ner. Och vet inte ens om vi kommer få godkänt på vårt visum. Medan vi har en flygbiljett 5 dagar efter det här då. Som går till LA. Och allting är redan fixat förutom visumet. Så att vi var lite stressade där ett tag. Men det löste sig jättebra. Så åter till vloggen. Den här smakar fan som jag blandar drinkar hemma. Men vad är pris? Jag ser inget pris. Jag tror den ska vara som slush. Frozen the mango. Nej, mango. Så vi alla mango. Den var jättestark. Min smakar bara vodka. Fast det är rom så det är liksom sen.
Nej, jag tyckte den var god. Jag måste blanda. Jag smakar bara. Det är för att jag har mycket när jag blandade. Det är inte så mycket ljusare. Det är bara rom i min. Gör inte det? Ser inte det jätteljusigt? Nej, det fanns sagt att jag han vill att jag ska... Ja. Vad tycker du det är med? Syns jag bra? Det är en väldigt bra resa. Mm. Ska jag bara få mitt pass innan vi ska åka hem? Nej men precis. Så att vi kan åka hem. Ja. Och vi ska ju åka till flygplatsen här om någon timme. Ja. Det blir lite tajt. Nej men det är så det ska. Men det är, ja, lite spänning gillar man. Precis, spänning i livet. Ja. Så att säga. Vi får se hur det går. Nej men jag är verkligen så här positivt överraskad över maten med. Nu har du valt. Vadå? Sluta! Nej, förlåt. Nej, jag menar att du har pillat på din jävla fule. Oh my god, jag trodde med att jag hade det. Det skulle säga var att det var väldigt god mat här. Jag hade nog inte förväntat mig det. Eller alltså, jag positivt att... överraskad. Jo, jag är positivt överraskad, men jag tycker inte att det är lika nice som någon på andra sätt. Fast nej, jag kan okay. Tycka så här, nu har vi liksom sett på menyerna. Mm. Jag menar, jag har ätit hamburgare, pizza. Hamburgare. Ja. Alltså man tar ju de safe cards. Ja, så det har ju varit gott. Så jag menar, det har ju inte varit äckligt så. Men ja, vi ska åka hem. Klockan är 2. Vårt plan går ikväll. Men vi ska åka till flygplatsen hyfsat snart. För att ha lite tid och så. Ska jag vara tyst? Eller kan jag fråga dig något? Nej, är det gud. Ja. Men jag måste ju ha mitt pass. Och det har jag inte fått med visumet. Linnea och Martina fick ju sitt igår. Men jag har inte fått mitt än. Så det är lite så på håret om vi måste stanna till natt eller inte. Ja, väldigt på håret. Det blir väldigt spontant i så fall. Men du är väldigt chill måste jag säga. Men det är ju som sagt utåt kanske. Vi ska ju få passet. Supersöta verkligen. Smina prosecco. Man hade ju verkligen velat köpa lite sånt. På jakt efter gin. Det var ju väldigt mycket måste jag säga. Jag älskar att kolla taxfree. Alltså på godis. För de har så speciellt godis här också. Oj, ordiga mandariner. Den har de inte i Sverige. Ordiga mandariner. Absolut raspberry och absolut körsbär har de inte heller i Sverige. Fan, jag vill typ köpa en sån. Men jag kommer inte hinna blicka upp. Vad är det här då? Bär. Oh. Oj, den var ju god. En liten vete. En liten vete i. Men det... Jag kollar här på de här spanarna. Ja. Milka. Allvarligt. Men en sån kanske hade varit rolig att köpa. Olika smaker. Hur mycket det blir då? 50. 112. Ja, det var lite dyrt. Känner jag. Men då kanske vi kan hitta Pringles i en annan affär. Ja, jo. Men vi kan kolla godiset. De har ju lite roligare godis här. Ja, den faktiskt.
Jag tänker att jag avslutar vloggen så här. Tack så mycket för att du har kollat. Och glöm inte att prenumerera, så kommer det en ny video på onsdag. Puss puss.